märkligt. Det här är minst en gång i veckan ett väldigt seriöst program där jag diskuterar teaterföreställningar som jag har sett. Och med teaterföreställningar så menar jag pjäser, musikaler och kanske andra saker. Musikaler, finns det mer? Operor. Hjärtinnerligt välkommen. Idag tänkte jag diskutera Melimas berättelse av Lynn Nottage som jag har sett på Playhouse Teater. Jag kommer precis hem. Jag har precis cyklat hem. Jag såg den här föreställningen när den var bara en reading. Oftast när man går på Playhouse så säger de så här, eller när man går på deras reading så säger de, och vi kanske, vi gör det här för att vi bla bla bla. Och det är extra roligt att ha, fullständiga meningar. Vi gör det här för att vi tycker att det är, ibland så sätter vi upp de här pjäserna, vi gör en reading för att träffa skådisar, bla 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 bla. Och det är extra roligt när man då har varit på en reading, nu ska jag vinka till folk, faktiskt. Har ni några frågor om föreställningen så fråga på. Jag tyckte väldigt mycket om den. Jag tyckte väldigt mycket om den som reading. Jag för mig att, vänta nu ska vi se. För när man som jag så har jag har nämligen en blogg. Nu ska vi se vad jag tyckte om föreställningen. Jag för mig att jag tyckte om den, men på något Melimas, nu ska vi se. Bear with me people. Med LMLML. Jag hittar den inte. Melimas, det söker vi här. Det har jag inte skrivit om. Jo. Melimas berättelse. Jävla rättstavningsprogram. Melimas. Inte Melimas. Berättar. När Melimas story. Var det säkert? Okej, vi ser bara Melimas då. L-M-I-M-A-S. Och så dyker story upp. Jag hatar mitt liv. Melimas, inte Melimas. Vad är det här? Varför lär du det inte? Det här är komiskt. M-M-M-L-I-M-A-S. Nej, inte story! Nej. Jag vet att jag sätter. Jag kanske inte skriver någonting om den. Konstigt. Konstigt. Det handlar i alla fall om en pjäs som är ganska... Oh, vad nära det här blev. Hej allihop. Jag har sett Melimas story på Playhouse Teater. Jag dricker te och försöker pigna till här. Ja, vi håller på och ta ner en föreställning på mitt andra jobb så att jag är lite urblåst i huvudet känner jag. Och så var jag på teater igår. Och så sov jag inte tillräckligt mycket. Eller jag gillar att sova till jag vaknar och jag avskyr att vakna när klockan är bara pip, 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 pip. Fast det låter inte så. Idag var det någon sån där varnings... Jag vet inte hur jag ställer in min telefon. Det kommer olika signaler varje morgon. Jag kanske har tryckt in så här random, jag vet inte. Kanske kommer snart. I alla fall, Melimas historia handlar om en elefant som är en väldigt stor, stark, en av de sista riktigt stora elefanterna i Afrika som då blir dödad av elfenbensjägare. Och liksom vad det händer med, vad som händer med den olika elfenbensbetarna, vart de tar vägen, olika händer de byter. Lite som en film, om ni har sett en film som heter Yellow Rolls Royce. Fast svart och mörkare på så sätt, mer deprimerande. Det är jättebra spelat av fyra skådisar, nu ska vi se här. Timothy, försvann, jag tittar på. Nu ska vi se. Ines Sharif som var med i den här Gränser. Måns Clausen, Timothy Valigo Caketo och William Wahlstedt. Och gjorde ett jättebra... Måns Clausen tyckte jag gjorde ett fantastiskt bra jobb. Där han liksom, alla hans karaktärer var väldigt, väldigt olika. De andra var också väldigt bra, men just han var verkligen... Okej, det här var... Och det var ett väldigt brett spektra på dem.
Timothy Valigo Caketo spelar elefanten. Så han är en krump dansare. Nyheter för mig. Ska testa på det. Jag är ju väldigt begåvad, så att det kan ju inte vara så svårt. Jag tror att han är crump dansare. Crump. Vad är mitt program? Jag vet inte. Han är dansare. Fantastiskt duktig. Backflips och alltihopa. Och... vem visste att jag kunde crump? Fantastisk kropp. Jag satt så här och var så här. Fuck it. Jag måste gå upp på gym. Jag måste verkligen börja gå på gym. Fuck. Alltså ni som att man kan aldrig, jag kan aldrig få den där liksom den där axlar, midja, den där kroppen. Helt omöjligt. Jättestark verkar han vara. Det var en och sen så, man får bara möta liksom hur det tvättas rent. Den första som gör som döda elefanter, de vet ju att de gör fel. Jenny frågar om jag heter Melimas. M-L-I-M-A. Hur de dyker upp där då? Melimas tail. Så här är det. Jag är Dame Edith. Jaha, jag läste upp ett privat meddelande här plötsligt. Jag trodde det var en kommentar här. Men... ja. I alla fall, bra. Den finns här i alla fall. Inför. Vad skulle jag säga nu då? Ja. I alla fall så man får följa då. De första vet att de gör fel. De dödar en elefant. Men hur det långsamt, liksom, ju rikare du blir. Den hamnar till slut i, om det var Hongkong. Hos sådana rika miljonärer, miljardärer där. Som vill ha någonting snyggt. Alltså det, de, vad de gör med elfenbensgrejerna är att de snidar saker av dem. Och de, först är det bara pengar som gäller. Och pengar. Och så plötsligt är det så här. De här konstnärerna som arbetar med elfenben i hela sitt liv och konsten. Och, för det, menar, det är verkliga konstverk de har sniat ut. Och hur det plötsligt blir liksom, hur det blir plötsligt rent att göra det. Man får inte liksom, man får ha elfenben tror jag. Men det måste vara på något sätt måste ha en certifikat eller någonting sånt där tror jag det är. Förlåt att jag är helt... jag tyckte om den här föreställningen. Vi var... jag tror att vi var lite... inte reserverad publik, utan mer liksom en sån här publik som bara... Det kändes som att det var inte... Och det tror jag gjorde att vissa av skådespelarna blev lite bredare i sitt spel för att få någon slags reaktion. Vilket var synd. För att jag hade nästan tvärtom att det skulle liksom krympas ner och blivit ännu mer naturalistiskt i spelet. Så att vi hade dragits in i det på något sätt. Det var en konstig upplevelse. Man kände att okej, det är någonting som inte liksom klickade. Det känns som att, och jag var med en publik som jag tror hade fått något sånt här... många pensionärer som verkar stå på någon slags lista och de, innan föreställningen så de sprang och letade efter varandra. Och den ska vara där och vi har på lista. Ska du sitta här? Och här var det tomt. Kommer inte hon? Och bla bla bla. Så att det kanske var någonting så här, en trevlig kväll på teatern där de inte riktigt kanske hängde med i berättelsen. Att de tyckte det var fint sådär, men inte liksom riktigt sådär. Och det är kanske... svårt för en svensk publik där vi inte har liksom den här elfenbens och djurhudar och vad heter det, engelsmännen tar land och utnyttjar och kolonisering
vad jag letar efter. Så det kanske, jag kände väl att publiken kände som att det var liksom en liten så här trevlig kväll. Det blev en trevlig kväll. Och de liksom, ja, lite så här att det kanske gick lite över huvudet på oss. Och det gjorde nog kanske att skådespelarna vissa blev lite bredare i sitt spel. Så att det kanske blev lite sådär, för att få någon de känner liksom av, vad är vi någonstans? De ropar ut och så får de inget svar från publiken. Så det blir så här, då ropar jag någonting annat. Vi måste få något, hur påverkar vi här? Men idag var näst sista föreställningen, imorgon är sista föreställningen. Det var en väldigt fin, nu ska vi se, nu ska vi göra det här som jag är så väldigt dålig på. Föreställningen är av Lynn Nottage, som är en fantastisk författare. Och regi och scenografi av Dennis Sandin. Jag har bara sett honom göra en sak tidigare och det är Tårtdjur. Gränser på Playhouse teater. Översättning av Bengt Olsson, rekvisita Ditte Edin. Det var en väldigt snygg föreställning. Det är fyra skådisar som spelar massa olika roller, går in och ut, och massa olika kön. Tråkiga var väl att det kanske är, men ja, det är en kvinnlig författare, att hon inte hade kunnat få in fler liksom kvinnliga roller. Nu var det en kvinnlig, det var tre män och en kvinna, och kvinnan spelade flera män innan hon slutligen började spela en kvinna. Och det kanske var så att i det här berättandet så fanns det liksom inga kvinnliga roller i. De är inte ute och skjuter elefanter, de jobbar inte på, jag vet inte. Det var lite, hade ni ett talk innan? Okej. Lisa skriver så här att när hon var där så berättade teaterchefen, frågetecken, så hon är inte säker på att det är teaterchefen, hur många elefanter som dör varje år, och det satte verkligen tonen redan innan föreställningen. Okej, det kanske hade hjälpt, för det kändes lite så här som att det var lite så här, vad sorgligt, stackars elefanten, men att det inte riktigt fanns i rummet en att det inte landade hur pass, hur allvarligt det här är, för det blev också så här lite de sa någonting så här innan, för 20 år sedan så fanns det så här många elefanter och nu kanske det bara finns 400 000 kvar. Vilket kanske inte är så många, men det lät lite sådär som att oj, det var ganska många elefanter. Vilket låter hemskt när jag säger så, men det var så, finns det så många elefanter kvar? För jag tänkte att de är liksom, det är 15 stycken och de är släkt allihopa. I alla fall, det är en väldigt snygg föreställning, de här skådespelarna. Det är en stor låda i mitten. Stor jäkla låda, som ett matsalsbord, fast som låda. Som om du hade slagit in i matsalsbord i en låda. Yes, i alla fall. Och sen hänger då världens draperier, vad heter Hej, det blev brutet precis. Kan ni, om ni hör mig, eller kan någon bara skriva här, Lisa till exempel, vad hände just precis? För jag fick bara ett meddelande så här, dålig anslutning, vi återansluter. Och sen så satt jag bara och väntade på någonting. Jag tänkte, hur uppfattade ni det? Var det att jag frös eller blev det bara ingenting hände? Lisa, berätta. Eller Rasmus, berätta. Vad hände precis nyss innan jag kom tillbaka här? Eller är jag ens tillbaka? I alla fall, pärldraperier heter det inte, fransdraperier, men enorma fransdraperier som omsluter scenen så, och har de ett fransdraperi som liksom hänger längst upp som är på någon slags grej, så jag fick starta om sidan, säger Tina. Det försvann ett tag, men trodde det var min uppkoppling, haha. Okej, vad bra, vad fint Tina och Lisa, för att nu kanske vi har förlorat lite folk här. Hej, jag håller på att prata om en föreställning som jag har sett på Playhouse Teater som heter Limas berättelse. Limas tale av Lynn Nottage. Och jag håller just nu på att beskriva scenografin. Pärldraperi som sitter på en stång. Och den stången kan liksom åka fram och tillbaka och också vridas lite, tror jag. Någonting sådär väldigt coolt. De går liksom ut och in i det där och det är en vägg eller det är regn. Eller jassas då, associerar en himla massa. Så den var väldigt snygg, scenografin. Scenografin var av regissören.
Rekvisitan av ditt är din. Väldigt enkelt, snyggt, men bra. Nu ska vi se. Ljus, bra. Mask av Katarina Lundin, också väldigt bra. Den här... han som spelar elefanten Mlima är liksom, blir vitare och vitare. Han har liksom som vit pulver. Han smörjer in sig i så här. Och han också gör så att det här pulvet, när folk går ut i historien, så liksom blåser han som talk på dem. Och jag tolkar det som att de liksom blir tainted. Vad säger man? Orena, kan man säga. Eller någonting på grund av det. Liksom, att de har en del av honom på sitt ansvar. Då ska vi se. Kostymerna. Maria Feldin Almgren. Också väldigt bra. Jätte tydliga. Bra. Typer. Och... det var väldigt intressant. Det handlar liksom... själva berättelsen här om han skjuts i Afrika och så ska han fraktas iväg och de smugglar honom, alltså för de, han smugglas ombord på en båt och så hamnar den i ett land, ett asiatiskt land, där de upptäcker att nej, men det här står inte upptaget med här, för kaptenen vet inte ens om själv att det här är, att betarna är med. Och sen så hamnar den i tidslut i Hongkong hos rika människor som då tror, och de har liksom då köpt sig fria på något sätt, eller liksom, eller som vi alla, man köper någonting så frågar man sig, är det här etiskt tillverkat? Och det är klart att ingen skulle säga nej, det är barn som har sytt de här kläderna, utan givetvis säger de, ja det är det, här är ett certifikat, och det certifikatet har vi egentligen bara köpt av någon som vi betalar för att ljuga för oss. Det är lite den historien det är. Idag är alltså näst sista föreställningen. Imorgon, när ni kanske ser det här, är sista föreställningen. Gå och se den, för det är väldigt värd att se. Det är bra skådespeleri, bra... jag hade önskat förhoppningsvis att det var lite mindre... att de hade lockat till, vissa ibland har lockat till sig publik, men det är ingen stor sak, det var bara en men att det blev lite brett spel ibland liksom, på något sätt. Och jag hade lite svårt att höra han som dansade, Timothy Valigo Caketo, ibland, för han skrek och jag satt längst fram. Och det blev, man ska skrika någonting och så har man någonting viktigt att säga och så blir det till slut, jag ska bara skrika av det. Men han var en elefant som höll på att dö, så att det, jag förlåter. Jag vet inte om jag har mer att säga. Gud, jag tyckte om den. Den berörde mig. Jag tar med mig från den här föreställningen det här, en påminnelse om den här skulden man kan liksom köpa sig fri från. Jag var inblandad i en diskussion om knark förut, så var det så att då, på något sätt när man köper knark, jag knarkar inte själv, och det, när jag pratar med knarkar inte heller, utan diskussionen var lite sådär att om det var, vad var det vi sa, om knark var fritt eller liksom, att det inte var förbjudet, skulle det vara bättre, skulle kriminaliteten försvinna, skulle priserna någonting sånt där, men det blir också det att man har då. Sen kom diskussioner också in på då all skuld som är på vägen, som man någonstans, man tänker så här att ja, men jag köper lite knark, men så tänker man inte på att allt, för att köpa det lilla knarket så bidrar du till allt det hemska som händer på vägen med det här knarket. Det blir likadant med allt vi köper som är billigt, sa han där han sitter i sin ASOS-tröja. Men vem är jag att kasta den första stenen? Är det som man säger? Vem kastar den första stenen? Jag är ett offer, jag också. Nu ska jag dricka mitt te. Och sen ska jag lägga ut massa Instagrams... massa saker på
ja, massa saker på Instagram och på... Jag måste skriva klart saker om sommarboken. Som jag såg förra tisdagen. Mm. Men tack så hemskt mycket. Gå och se nu den sista föreställningen av Limas berättelse. Och det är en väldigt trevlig kväll på och köp. Okej, okay, köp så här. Vänta, ska vi se. Tina skriver någonting. Precis, det är mycket större då det speglar hela konsumtionssamhällets efterfrågan, styr och det korrupta runt omkring med personer i flera led som tjänar på detta. Bra sagt, Tina. Bra sagt, Tina där. Och jag säger så här då, ytterligare jag som svar på detta är att om ni går där så ta ett glas vin i baren. Jag tog ett glas torrt vitt vin. Det var väldigt mumsigt. Får mig att vilja ha lite torrt vitt vin just nu, men te. Tack allihopa och jag planerar inte att se några fler föreställningar den här veckan tror jag. Men hej och tack.